Hallå och välkomna till den nya videon. Som ni ser så har jag på mig en ny tröja som jag köpte, jag menar jag var i Stockholmsresan på semester. Jag får typ tid på fredag, jag flög därifrån klockan 7 och så kom jag hem klockan 9. Nej, inte 9, någon gång vid 8 på söndag. Ja, sen har jag varit ledig 2 dagar efteråt, så nu är det onsdag, jag har precis börjat skolan igen. Nej. Förlåt, jag sa ingenting. Okej, men nu ska vi gå vidare till dagens ämne. Har ni hört talas om Hanna-Barbera-program? Ja, om ni inte har det så kommer ni få se senare vad jag menar. Det var så här typ på början av 90-talet. Då kom de på att de skulle göra barnversioner av de där programmen som var ännu från typ 60-talet. Och visst är det inte bra. Eller ja. Alltså jag har ju till och med sett några när jag var mindre. Så jag ska visa er några exempel här. Av Hanna-Barbera's kids-trend på 90-talet. Okej, nu kör vi introt. Det här kanske ni kommer mer känna igen än klippet jag nyss visade, så nu kör vi. Men vänta, det här var ju inte VHS-version. Den är en minut lång. Undertexter. Okej. Åh gud, det här var... Vem är som sjunger det här? This is the intro from the whole way to the one Tom and Jerry kids, daughter to our other dubs, Maple TV, Little TV, and a children's program for TV on Facebook or Saturday. Ja, Boomerang som jag tittar på. Det här är inte bra. Okej, här kommer det andra programmet av Super Boomerang när jag var liten och det. Pump named Scooby-Doo. Okej, Swedish intro, men här är det på svenska. Åh, smakten har man uppe där. Emerges from the bowl. Alltså det ser ju ut som att springa ner i den där graven. Alltså jag kollade ju på det här när jag var liten, men jag vet inte om jag tyckte det var så värst bra. Men jag är inte lika bättre som de andra versionerna. Sen finns det någon här hos det. Groovy! Tusan. Så jävla reklam, vad vill jag se det här? Swedish rip from VHS. Gänget och Scooby! What? Nu hamnar jag här nu! Jag skulle visa vad mig skulle du och så han är på en jävla groovy! Groove, jag tror inte att du får ta in bågen. Hey, du är en drive-in, eller hur? Ge mig en läsk och en liter olja till min båge.
Hör du, det där är min plats. Va? Din plats, Örgro? Ja, visst. Nå, jag vet inte tyvärr. Det här är som är för Scoob. För vem? För Scoob. Vad kan du göra din pedan på? Ett tusan vi. Nu måste jag visa något klipp här. Jag har på den här. Where did they retard it? Red herring, y'all. That means y'all. We're sure to find Shaggy's bike if we all stick together. Right? So let's split up, gang. Huh? Hey, look at what that McClooney lady dropped. It's some kind of camera. A spy camera. Aha! Just as I suspected. Surely McClooney is no medium. She's an alien agent from Mars who's come here to steal bicycles in her plot to take over the world! Oslo, what? Freddy, please beam your brain back to the vapor trail of my bike! That's strange. Yeah, must have what's the printing press doing down here? I bet I know. The Martian spies are printing up vacation brochures to lure humans to their evil red planet, or they're gonna cook it for dinner! Huh? And? So, like, who is this guy? I know! It's Red Herring! That's like an adult. Got any more brilliant ideas, Sherlock? As a matter of fact, I do. Nej, nu räcker det här. Nu ska jag visa nästa. Hej, så det här finns på svenska. Barntrean, den finns inte längre. Jo, kanalen finns men de sänder inte barnprogram längre. Ja, det var på 90-talet så jag var inte född och de slutade typ samma år jag föddes. Susanna, så vem kom på det här egentligen? 1996. Gud, jag glömde läsa det här. Dansk översätter Mikael Skåbgard. Och så är det fågeln som ska göra de grejerna. Den heter jag Captain Cayman. Jag kan inte alls svenska namn. Här är all screens! Jag hann inte se vad det står där, men jag tar om jag tar bort Swedish nu, bryr jag mig inte om det. Little Wizard, okej, det är 25 minuter intro. Jag vet, det här intro kan jag visa er. Jag har äntligen hittat det. Okej, nu kör vi. Okej, det är dåligt ljud på den här. Det är så cringe! Yes. Okej, det här hade inte någonting med Hanna-Barbera eller Flint eller whatever att göra, men jag behövde bara något som var roligt. Dagsen iväg. Jag menar Lone som sa, jag har inte tid. Oh, men lägg av. Nu ska jag visa er ett till program. Okej, det här programmet har jag visat en gång innan här på kanalen. Alltså det är så cringe att jag
Jag står inte ut och kollar på det, och det är heller inte henne Barbara. Det är sån där barnsjön, så jag bara måste ha med den i klippet så. Nu. Hej, är ni beredda på rabalder och stoj? Med babylunnet hos bidrag och skoj. De har det bra i mormors hus och hittar på en massa bud. De tills och leder loppan. Hurra! Sylvester snurre Daffy, Cass och Lola med. Pip är söt som alltid, ja nu ska ni få se. Hej, är ni beredda på rabalder och stoj? Med babylunnet hos bidrag och skoj. Okej, nu har jag fått nog av det här. Alltså, men Biss och Bajs intro är ju ganska cringe att kolla på, men nu tycker jag att säga. Alltså, varför har bestämmer sig för att göra såna jävla barnmissioner av typ Flinta och Tommy Jerry och Scooby-Doo? De är ju jättekända. Eller jag Scooby-Doo, de har ju typ över 20 serier. Jätteoverrated. Men ja, men Baby Looney Tunes är den senaste som har kommit. Den är från 2002. Kanske jag sa i min Looney Tunes video. Ja, men jag var så för... Alltså, vilket program är hennes att de gör barnmotioner av? Okej. Nu kan du faktiskt göra barnmotioner av det här också. Så här är Baby Mario, Baby Metroid, Baby Zelda, Baby Sonica, så... Vad tusan har... Händer det här allt ifrån? Det här är den enda som är sann. Men det här... Alltså gud vad jag tvivlar på att det här skulle komma i direkt sändning. Men just det! Så, nu har vi de här förbannade jävla CD-spelen som typ gjordes på 90-talet. Vet? Nice of the princess to invite us over for a picnic, eh, Luigi? Meme first. I hope you made lots of spaghetti! Alltså gud, det här är ju... Look! It's from Bowser! Dear pesky plumbers! The Koopalings and I have taken over the mushroom kingdom. Alltså, lyssna bara! The princess is now a permanent guest. Alltså, hör ni? Alltså, deras jävla röster. From one of my 7 Koopa hotels. I dare you to find her if you can. We gotta find the princess. And you gotta help you. Her. If you need instructions on how to get through the hotels, check out the enclosed instruction book. Alltså jädra. Alltså det här är ju asmycket memes. Alltså om man tittar på YTP så är det stor chans att det här finns med. Alltså det är så jävla dåligt. Alltså jag har aldrig spelat detta ens. Alltså jag kan hålla med om det här är det värsta Mario-spelet. Hej, Morton. Nej, vet du, San. Och nu ska vi visa de här andra spelen jag hittat. Okej, och så har vi de här jädra sällda spelen. Wild of Gamma and Faces of Evil. Hello, Duke Honkman is under attack. Så jävla kung. I'm going to Gamelon to aid him. But father, what if something happens to you? I'll take the Triforce of Courage to protect me. If you don't hear from me in a month, send Link. Impa? Don't worry, Zelda. Triforce of Wisdom promises the king will safely return. Enough. My ship sails in the morning. I wonder what's for dinner. Oh boy! I'm so hungry, I could eat an Octorok! One month later. A whole month gone, and still no word. I'm certain he's alright. Yeah, that old Ganon's no match for the king. Link, go to Gamelon and find my father. Great! I can't wait to bomb some Dodongos! Let her steal. Wake up, Impa.
We're going to gamble. Gee, it sure is boring around here. My boy, this piece. First meme come. This is what all true warriors strive for. I just wonder what Ganon's up to. It's a humble mouth thumb. Your Majesty, Ganon and his minions have seized the island of Korodai. How can we help? It is written, only Link can defeat Ganon. Great! I'll grab my stuff! There is no time. Your sword is enough. How about a kiss? For luck? You've got to be kidding. Squadala! We are off! Yes! Squadala! We're off! Det måste jag säga igen. Squadala! We are off! Wow! What are all those heads? These are the faces of evil. You must conquer each. I'll guess I better get going. Beams. Here is the map. Where do you wish to go? Men förresten, vi har ju den här också! Alltså, escape! Alltså det här är ju ändå bra. Och det är inte från det jädra CDI-spel.